Några uppgifter till. Vi har vilket tal ligger mitt emellan. När vi pratar om mitt emellan, då är det bättre att ni adderar den och sen dividerar med 2. Så om vi skulle addera 3 och 7 och sen dividerar vi med 2, så har vi 10, dividerar med 2. Jag löste redan. Hjärnan är fortare än handen, om man säger så. Så är det 5. Vill ni se den, så 3, 4, 5, 6, 7. Så ser ni att det är 5 som är emellan. Så vi har negativ 2, adderar med 6, dividerar med 2. Så har vi 4, dividerar med 2. Negativ 2 plus 6 är 4. Då är det 2. Vill ni se den, så är ni 2 plus 2 plus 4. Då är det ju 4 kvar. Och vi har negativ 3 plus 5, eller dividerar med 2. Så har vi negativ 3 plus 3 plus 2, dividerar med 2. Den är 0. Då har vi bara 2 kvar, dividerar med 2, är det 1. Och här har vi negativ 8, subtraherar med 2, eller addera med, för att vara riktigt. Addera med negativ 2, dividera med 2. Så har vi negativ 8, subtraherar med 2, dividera med 2. Så har vi negativ 10, dividera med 2. Så har vi negativ 5. Och sen vi har negativ 5 och 0. Så har vi negativ 5, addera med 0, dividera med 2. Så har vi negativ 2,5. Och då har vi negativ 25, addera med negativ 3, dividera med 2. Så har vi negativ 25, subtraher med 3, dividera med 2. Så har vi negativ 28, dividera med 2. Så har vi negativ, vad blir det? 14. Negativ 14.